Hej och välkommen till den här presentationen där jag, Julia Gustafsson, ska gå igenom medeltidens litteratur. Och vi rör oss i den litteraturhistoriska epoken medeltiden. Och i den här delen ska jag fokusera på författare och ett antal kända verk under den här perioden. Och medeltidens litteratur kan kännetecknas av tre stycken inriktningar. Den första är den så kallade höviska litteraturen som kretsar mycket kring hovliv eller äventyr och teman som kärlek. Men även om till exempel då riddarromaner som ofta handlade om riddarkulturen. Den andra centrala inriktningen i medeltidens litteratur är den religiösa litteraturen. Och den är främst kopplad till kristendomen. Och den kretsar mycket kring helgonlegender och olika religiösa personer, ofta nunnor som har skrivit ner det som de då har upplevt och varit med om. Exempel på det här är ju då Heliga Birgitta i Sverige, men även Hildegard av Bingen som skrev då religiös litteratur. Och jag kommer komma in på det mer snart. Sist men absolut inte minst så har vi den folkliga litteraturen som kretsar mycket kring själva sagoberättandet. Och den grundar sig i en muntlig tradition. Vi börjar med att prata om den höviska litteraturen. Vi börjar med att prata om Tristan och Isolde, som är en väldigt känd riddarroman, en av de mest kända riddarromanerna från medeltiden. Och där har vi ju det här riddare som ger sig ut och kämpar för kungen för att visa den här lydnaden och lojaliteten gentemot kungen. Och vid sidan av som ett litet sidotema så har vi det här kärleken. Och det är det som är väldigt typiskt för Tristan och Isolde. Det som Tristan och Isolde handlar om, det är de här två personerna. Det är alltså riddare Tristan och sen har vi drottning Isolde. Hon är drottning av Irland. Tristan har visat trohet och lojalitet gentemot kung Mark av England. Och Mark, han ska gifta sig med Isolde av Irland för att försöka förena de här två furstendömena. Så det som Tristan får i uppgift, det är att ta med sig Isolde till Mark, till det här bröllopet. Isolde, hon tar med sig en då liten förtrollad kärleksdryck som ska då göra att de som dricker det blir väldigt, väldigt kära i varandra. Men av någon misstag så råkar Tristan och Isolde få i sig den här. Och efter det så har de blir ju upp över öronen förälskade i varandra. Och det här är ju väldigt problematiskt för Tristan med tanke på att han nu ska då ge bort sin stora kärlek till den som han har som överordnad. Och där trycker jag mycket på den här problematiken att han har ju så svårt att kunna hantera det här. För vad ska man välja? Kärleken till den här fantastiska kvinnan eller lojaliteten mot sin överordnade i samhället? Så den trycker mycket på det här temat i den här att man ska visa trohet och lydnad. Vi har också Dante Alighieri som lever under 1200-talet. Och han är ganska nära kopplad till kristendomen. Kanske har hört talas om en av hans mest kända verk som heter Den gudomliga komedin. Som handlar om en resa genom olika kretsar från himmelen till helvetet. Och den här gudomliga komedin, det är ett diktverk och det är ett antal sånger. Som liksom är, varje sång då handlar om en viss krets i den här vägen, den här andliga resan från helvetet till himlen. Och den är bitvis ganska så mörk, men anledningen till att den ändå blir kallad för, den får namnet komedi, det är för att den faktiskt får ett lyckligt slut. För att han träffar till slut sin
käresta uppe i himmelen. Och det brukar kunna illustreras genom de här, en sån här bild där man ser de här olika kretsarna från helvetet och upp till då himmelen. En sista känd författare under den här perioden som är känd inom den höviska kulturen, det är Boccaccio. Och Boccaccio skrev en novellsamling som heter Decamerone, utgiven 1353. Och den handlar om, den utspelar sig i Florens under digerdöden. Och en grupp människor som flyr Florens för att försöka klara sig undan digerdöden. De ger sig till en avlägsen plats och man kan säga att de festar och de håller fester och de dansar och de sjunger och försöker hålla igång. Och försöka liksom glömma bort det här hemska som sker i samhället. Under den här i den här berättelsen så berättas det olika berättelser, olika sagor kan man säga, en för varje kväll. Och det är därför det blir en novellsamling, för att varje sån här berättelse går liksom utanför den här ramberättelsen. Och det är därför då det blir en novellsamling. Så man kan säga att det här är de första novellerna. Om vi går vidare och pratar om den religiösa litteraturen så har vi två exempel på kända författare och personer från den här tiden. Dels så har vi Birgitta Birgersdotter, men som ni kanske mer känner igen under namnet Heliga Birgitta. Hon är ju en helgonförklarad person som kommer från Sverige. Hon flyttade till Rom vid vuxen ålder och vigde sitt liv åt Gud. Och hon skrev ner mycket av sitt liv och det som hon kallade för sina uppenbarelser. Som sen har då fått lämnas till eftervärlden och fått stor genomslagskraft. Hon var väldigt bestämd och väldigt modig. Och hon fick en väldigt stor betydelse för samtiden. Och här ser vi en liten skulptur på henne. En annan person som varken kommer från Sverige eller faktiskt blev helgonförklarad var Hildegard av Bingen. Men hon fick ändå en stor betydelse för kristendomen. Och hon sysslade också mycket med att skriva religiösa texter. Hon levde i kloster och hon flyttade dit redan när hon var 8 år. Så hon levde som stora delar av sitt liv i kloster. Hon skrev mycket musik, hon predikade och hon anlade också ett antal kloster. Så just därför så var hon också betydelsefull för kristendomen. Däremot så blev hon faktiskt aldrig kanoniserad, det vill säga hon var ej helgonförklarad. Men i sin eftertid så har hon oftast blivit hyllad som ett helgon. Om vi avslutar med att titta lite grann på den folkliga litteraturen så har vi först de isländska sagorna. Och den här texten som ni ska läsa om, Thorleif Jarlskald, det är en typisk isländsk saga. De isländska sagorna är kända för att vara muntliga berättelser som efterhand har skrivits ner. Så det är sådant som har berättats från mun till mun och i hemmen och vid träffpunkter om man säger. Och det som är lite speciellt med de isländska sagorna, det är att det skildrar verkliga personer, alltså personer som har levt. Det berättar en berättelse om vad någon person har varit med om. Några typiska teman som ofta är med i dessa isländska sagor, det är berättelser om riddare och om hjältedåd vid kungarnas hov. Och detta kan vi ju se påminner ganska mycket om riddarromanerna, de här typiska riddarromanerna som vi har pratat om tidigare. Och man brukar
Man tror att de har tagit mycket inspiration från dessa riddarromaner när de skrev, när dessa sagor skrevs ner och berättades då innan. Ett annat typiskt tema, det är ättesagorna, alltså det berättar en saga om ett släkte. Och då brukar det vara ganska utförliga berättelser och om dessa personer i den här släkten. Och det brukar vara om den personen som bodde där och den personen som bodde där. Och det är ganska mycket utfyllnad för att liksom verkligen lyfta fram dessa personer. Så oftast är det kanske personerna och själva släkten som står i centrum för berättelsen och vad de har varit med om. Sen har vi en sagosamling som är arabisk litteratur, som är kanske en av de mest, vad ska man säga, spridda sagosamlingarna i världen. Och den heter Tusen och en natt. Och den är som sagt kopplad till arabisk litteratur, och det är en sagosamling med 1001 sagor och berättelser. Och många av de här känner ni kanske faktiskt igen. Där finns det, det har liksom fyllts på hela tiden, så att det började kanske började med många färre sagor och sen har det fyllts på över tiden. Och mycket har hänt när det har kommit i kontakt med andra kulturer, exempelvis den europeiska kulturen. Och den här skrevs ner, det var också mycket muntligt från början och sen skrevs den ner längre fram. Och en av de här sagorna, det är ju exempelvis anden i flaskan, eller anden i den här glaset, som vi ser här, som faktiskt finns i Aladdin. Så Aladdin har tagit väldigt mycket inspiration från Tusen och en natt. Samma sak gäller berättelserna om Alibaba. Kommer också från Tusen och en natt. En annan mera folklig författare under den här perioden och faktiskt kanske en av världens första feminister, det var Christine de Pizan, som levde på 1300-talet, början på 1400-talet. Hon skrev väldigt mycket lyrik och epik, alltså poesi och berättelsetexter. De ofta hade som tema att det handlar ofta om kärlek. Och hon brukar som sagt ses som den första feministen. Och det handlar om att hon gav sig in i en offentlig manlig dominerad debatt. Så att på ett i en kontext eller i ett sammanhang där det oftast var väldigt stor manlig dominans, så vågade hon sig ge sig in i den debatten, och det visar att hon ändå var en av de här första feministerna. Samtidigt så kan man trycka att, ska vi trycka på att det finns en stor skillnad mot dagens feminism, i och med att hon ändå såg väldigt tydligt på de här könsrollerna, att männen har sina uppgifter i hemmet och i livet, och kvinnorna har sina, och att de här går i harmoni med varandra. Och det står ju lite i kontrast till dagens feminism. Och hon skrev bland annat en väldigt hyllad bok som heter Kvinnostaden. Och som sagt, synen på manligt och kvinnligt, som vi redan har pratat lite om. Så sammanfattningsvis så består den medeltida litteraturen av tre stycken inriktningar. Vi har den höviska epiken, som består av riddarromaner och berättelser om kärlek och äventyr. Vi har den folkliga epiken, som kretsar kring sagoberättandet. Vi har exempel som isländska sagor och arabiska sagosamlingar. Och sist men inte minst har vi den kyrkliga epiken, som kretsar kring religion och främst kring kristendomen, och består då bland annat av uppenbarelser kring från heliga personer. Ofta helgonförklarade i efterhand. Och jag hoppas att du bär med dig lite ny kunskap om medeltidens litteratur, författare och kända verk. Och jag önskar dig lycka till i ditt fortsatta arbete med medeltiden.